Hej och välkommen till Sedd och Nico. Idag är det... Idag är det, ja vad ska vi kalla det? Skräpkola, skitkola, vi dricker 2 liter. Ja. Vi har köpt däremot, nu fanns det inte 2 liter. Vi vågar inte dricka 3 liter för att, ja... Vi vet vad som händer. Vi vet hur det går, det, ja. Det finns en annan video på det. Så vi tänkte ta 2 liter kola av markerna. Extra. Kola och... Jag tror inte den kommer smaka någon vidare. Jag tror inte den kommer smaka någon vidare heller. Och på även Coops egen kola. En... Nytt recept. Nytt recept. Så att... ja, vi går väl in och... Vilken vi börjar med? Jag börjar med... den där. Extra. Ja. Ja. Vi kommer nog rapa en hel del. Jag är rädd på. Ja, vi försöker köra så mycket som möjligt. Ja. 50 centiliter. 1 liter. Ganska precis. Ja. Ja, det så, är skål då. Ja, men magen bubblar. Vi är ju inte vänsterdrickare eller ätare. Nej, men vi drack en cola tidigare då, det var ju dumt. Ja, det var dumt. Och den smakade skit, måste jag säga. Den var verkligen inte god. Ja, nej. Extra cola. Jag har den där hemma. Jag tipsar inte. Jag tycker bara hälla ut skiten. Den smakade ingen vidare. Nej. Du behöver Coops cola med lite sött. Classic. Det smakar det där verkligen. Den var inte god alltså. Den smakar ju inte kola, det smakar något helt annat. Det smakar något helt jävla... Alltså, jag är van med vanlig Coca-Cola. Ja, det är ju gott. Det är gott. Det är gott, också, men det här var fan inte gott alltså. Ja, vi kan pröva nya receptet. Ja, skål. Nytt recept. Min mage. Jag spiller också. Hur mycket var det tequila? 750? Ja. Just det, det är inget problem. Satan så äcklig den var. Jag tycker ändå var bättre än extra. Nya receptet. Ja. Oh. Det tror jag ser. Det spelar inte in. Oh. Va? Nej, det skulle jag gå. Ja, det var mycket ont alltså. Bara efter 1 liter. Där är den här. Åh, min man. 1 liter är det jag får i, tror jag. Åh. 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 Åh, fy fan, det var inte gott. Nej, jag kommer inte få i det här. Nej, för alltså jag känner direkt också. Jag trodde jag skulle ta 2 liter, men med kolsyra vart det mycket knepigare. Inte spy. Ja, den där. Där. Och nu spy. Jag tror inte det är så farligt, men... Att med kolsyra, vi trodde att du skulle... Få i 2 liter kolsyra och tjagga det, eller dricka det, men nej. Nej. Åh, känner du magen? Hur uppsvulld man blir? Shit, min mage bubblar utav helvete. Ja, men det är ju fullt med kolsyra i skiten alltså. Det här var... Ja, vi skulle ha haft lite mer framförhållning som man hade kallat också.
fan vad äcklig smak. Aldrig mer sån här skit på kolla. Nej, jag är ju, det var ju som ett smaktest också samtidigt. Vi ska försöka dricka två lite skitkola. Så jag får väl avsluta med att säga, nämna en tumme upp så ses vi nästa gång.